Reklamare? Självklart. Nice, vad har du för utbildning då? Strategic information, media design, art directing. På Vectra School of Media. Okej, okay, nice. Själv har jag communication, advertising, public relation på Svanings School of Management. Ni har väl inte script writing på Svanings? Ni har inte marketing på Vectra? Nej, men det spelar inte så stor roll när vi har corporate project leading. Nu ska jag berätta en sak för dig om... Vad jag ville säga med det är att det var jag som körde när Emily dog. Ja. Då ses vi nästa vecka. Tack ska ni ha allihopa. Kom igen. Ja, men alla de här människorna då? Alltså, nej, jag har redan kollat dem. Där är han! Äckligt fyllo redo. Kontrollanterna redo. 3, 2, 1. Framåt! Jag pratade om när du slog ner mig alldeles nyss. Vad är det för fel? Nej, men, lilla gubben. Nu drömmer du igen. Har varit skönt, eller? Jag har legat här och läst Vägvisaren. Mycket intressant bok. Den skulle du läsa. Men är du helt slut i huvudet, eller? Kommer du inte ihåg vad som hände?